No. Yes. I'm falling nice. Also. It's nice. Come here, you can do this. Oh boy, porn. Oh boy. Oh boy. Den orb där framme, you can do it. I have MLG lead hacksaws. Kameravinkel, please! Okej, nu är det. Shit! Det är det knappen. Åh! Oh! Det är den dåliga knappen, det fixar så att... Get out! Oh. Vänta, vad fan gjorde ni här nu? Plockade orbs, vials, det är klart. Alla? Where? Ja! Gud vad skoj det är. Gud vad skoj det är. Rest av spelarna. Don't be a hero. Fuck you, spider! Nej men seriöst, min gubbe var... Ibland bestämmer han sig för att springa åt andra hållet. Jag förstår inte. En vajel! Kom igen, så ja. Ibland så håller jag in åt höger. Han var väldigt som att springa åt vänster. Ja men det hände mig också innan. Men försvinn! Bara hoppa över, jag slänger bollarna över mig själv.